Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Ja, Björn, vi hälsar dig välkommen till Husqvarna Garden och din första vecka här som general manager. Ja, berätta, hur är det att vara här? Tack, jättekul att vara på plats. Fantastiskt att få komma hit och få träffa alla människorna och träffa alla lagen. Allt ifrån damerna till herrarna och juniorerna och alla ledarna och knattarna också för den delen. Så att mycket nya människor och mycket nya intryck, så det är jättekul att vara på plats. Ja, vad har du fått för intryck av klubben hittills? Men otrolig passion tycker jag. Det var kul igår när man gick runt och fick träffa alla lagen och se hur de arbetar, och det är ett jäkla driv på alla håll och kanter, och ledare som är otroligt nyfikna och ställer mycket frågor och vill framåt, så att jättehärlig energi. Och nu gör du din första vecka här, och jag kan tänka mig att det är mycket att sätta sig in i från början och sådär, men vad kommer du hugga tag i din roll till att börja med? Nummer ett så vill man ju lära känna verksamheten och se hur man arbetar idag. Lyssna, ställa mycket frågor, sätta sig in i hur allting fungerar på allt ifrån herrlaget men också mot junior och dam, och få mycket kött på benen. Och sen utifrån det så får jag titta på hur man ska lägga en plan och strategi framåt för att kanske ta nästa steg för att vi ska kanske komma ännu närmare våra mål och framgångsnycklar över tid. Så att det kommer vara ett gediget arbete framledes här, helt klart. Ja, det blir ju general manager för HV71, vilket innebär att du har ansvar för hela elitverksamheten. Ser du liksom på det jämfört med hur du har haft det innan, i de rollerna du har haft i Frölunda och Malmö? Men jättespännande. Framförallt det här med damerna. Det blir ju ett nytt kapitel. Jag har inte varit så insatt i det innan, men det är ju någonting som är på frammarsch för svensk ishockey, och jag har bra kollegor på Svenska ishockeyförbundet som jobbar med de här frågorna, så att jag kommer få ringa dem och sätta mig in i vissa saker också, men jag ser fram emot uppdraget, och jag tycker juniorverksamheten har alltid legat långt fram i HV71, och där tycker jag någonstans att vi ska fortsätta på den inslagna vägen och ta nästa kliv också, så att det finns många frågor att sätta sig in i, men det ska bli otroligt kul. Om vi stannar bara lite i juniorverksamheten då, du har ju stor erfarenhet där av, inte minst genom ditt jobb i Frölunda under många år. Hur ser du på den verksamheten HV71 bedriver där? Men jag tycker som sagt att man har en gedigen juniorverksamhet och haft över tid. Jag tycker man har haft kontinuitet, man har jobbat med bra ledarskap där och alltid haft ett bra upptagningsområde här i Småland och runt Jönköpingsområdet, så att det har alltid varit bra ungdomar som kommer underifrån, och man har haft bra hågintag, och sen tycker man har gjort bra saker över tid, och visar inte minst i år att vi har många killar som är väg på JVM. Det är ett kvitto på att man någonstans har gjort rätt saker längs vägen. Sen såklart, man har ju några JSM-tecken också, så det är ju fantastiskt kul, men nummer ett så handlar det om att fostra och utveckla unga hockeyspelare för att bli elitspelare, och där tycker man, tittar man i herrlaget idag så har vi en uppsjö av spelare som kommer från egna led, och det är någonting som vi är jättestolta över, men också vill fortsätta givetvis jobba på det viset. Du har ju haft samtal med ledarna såklart kring herrlaget första dagarna som du har varit här. Vad vill du sätta liksom för prägel på ditt ledarskap när du kommer in här i HV71? Ja, men någonstans så vill jag givetvis lyssna in och se hur man arbetar idag, och sen har jag mina tankar och idéer på hur vi ska ta nästa steg, och jag tror att vi tillsammans kommer hitta en väg framåt, och jag kommer inte komma in och peka med hela handen och göra om allting, utan vi ska skruva på saker och ting för att det ska bli ännu bättre, och jag tror mer att vi ska få alla delaktiga i det här och känna motivation och stolthet över den här resan vi ska ha tillsammans, så att få med sig allihopa i båten skulle jag säga, det är en viktig del av resan. Och din liksom filosofi då som ska ta oss på den här resan, vad är det som kommer göra HV71 framgångsrika översikt på tid, tror du? Ja, men jag kommer ju från en akademisk bakgrund, och jag är väldigt noggrann med detaljer och försöker vara så noggrann i allt jag gör. Allt ifrån scouting till rekrytering till hur vi jobbar strategiskt i verksamheten, och jobbar mycket med underliggande statistik och jobbar med datadrivna beslut och sådär, så att försöka modernisera allting vi gör i HV71 för att vi ska bli framgångsrika över tid, och idrotten idag har ju utvecklats enormt de sista åren. Det har ju hänt otroligt mycket, så att det gäller hela tiden att vara nyfiken och uppdatera för att vilja ta nästa steg, och
där känner jag väl att jag ska kunna hjälpa till och få alla att växa och ta nästa steg. Vad kan du berätta någonting om hur du jobbar med den biten som man kan ta på, så att säga? Hur jobbar du med det här med statistik och datadriven information? Ja, men jag försöker väl inte titta så mycket på namn och kanske historik. Att det är jättekul om någon har spelat 3 kronor och så vidare. Men titta framförallt på vad spelarna har för attribut. Vad är det de gör ute på isen? Vad är deras bidrag till laget? Och sen utifrån det sätta ihop en helhet. Att hitta spelare som kompletterar varandra så att man kan bygga ett bra fundament och få ihop en helhet till lagets bästa. Då. Så att, jag jobbar mycket med siffrorna för att hitta rätt typ av spelare och inte hitta olikheter som kompletterar varandra helt enkelt. Jag vet, vi hade frukost här med våra sponsorer och då var du mycket inne på det här med att man ska hitta spelare också från det lokala eller från bygden och det regionala här i Småland. Hur viktigt är det liksom för dig i din filosofi att bygga lokalt drivna lag? Ja, men det känner jag jättestolthet över och tycker att vi har definitivt förutsättningar för att kunna ha ett lokalt förankrat ishockeylag från närområdet här. Och jag ser att det händer bra saker i juniorverksamheten och definitivt så ska vi kunna ha en stomme i A-laget här som kommer från regionen. Och jag tror att det är viktigt, inte bara för oss här kring laget också och killar som är fostrade i våran anda och i våran värdegrund, utan jag tror också det är viktigt för de som sitter på läktaren och våra partners som stöttar föreningen att de känner en lokal förankring och stolthet för killarna som kommer från bygden. Så att det finns en andemening i lagbygget att bygga med lite lokal prägel, helt klart. Ja, jag kan ju tänka mig att du har tänkt mycket sedan det här blev klart liksom på det här lagbygget och på nästa års lagbygge och sådär. Hur mycket är det att sätta sig in i när man kommer in ny i en förening? Otroligt mycket. Det är allt från kortsiktigt givetvis, hur avtalen ser ut idag. Bara en sån enkel sak som att vi har några killar i Hockeyallsvenskan, vad gäller för dem, vad har vi för möjligheter att ta hem dem och sätta sig in i den överenskommelsen med de respektive lagen. Sen allt ifrån hur vi planerar vår verksamhet, vad gör vi varje dag och sen givetvis titta på lång sikt, hur ska vi se ut på isen, hur vill vi spela ishockey, vilken typ av spelare behöver vi, vilken typ av ledarskap ska vi ha för att driva den verksamheten. Så att och få alla de här människorna som är i verksamheten att samverka över gränserna, dra nytta av varandras kompetenser. Där känner jag som att det har vi ett jättemöjlighet här i HV71 där vi har många duktiga kompetenta människor. Så att få alla att dra nytta av varandra och bygga varandra, så tror jag att det kan bli något riktigt bra i slutändan. Du jobbar ju såklart nära med Anton Blomqvist som du känner en del sedan innan. Hur vill du liksom som general manager se att ett samarbete mellan huvudtränare och general manager ser ut och vad vill du ha ut av det, så att säga? Ja, man var lite som ett äkta par på något vis. Man lever väldigt tätt ihop, head coach, sportchef i en SHL-förening där man träffas dagligen, man har uppföljningsmöten regelbundet och man hörs säkert på telefon och sms x antal gånger under en dag. Det är ju saker som händer både på kort sikt som man behöver diskutera, men också saker och strategier för lång sikt som man behöver diskutera. Så att det krävs oerhört mycket dialog sinsemellan där, och Anton är ju en fantastisk, ung, härlig, ambitiös, måldriven tränare som har framtiden för sig, och jag ser en jättestolthet över att liksom stötta honom i hans arbete och i hans fortsatta utvecklingsresa. Så att jag ser mig som en stödfunktion till Anton för att han ska kunna göra så bra arbete som möjligt. Har ni samma hockeyfilosofi, eller kan man säga så, eller hur ser du på rent hockeymässiga? Ja, vi satt igår första dagen och började prata hockey och ordentligt på det sättet, och jag tror att vi har en samsyn där hur vi ser ut och framförallt hur vi vill att HV71 ska se ut över tid. Och det är en resa som vi får börja jobba med på kort sikt här nu, men det är också viktigt att vi lyfter blicken och tänker långsiktigt vart vi ska någonstans, och så får vi ta små steg längs vägen för att hamna där någonstans. Låter bra, Björn. Vi får tillfälle att återkomma på den där resan då, där du får berätta mer om den, Björn, men just nu hälsar vi dig varmt välkommen till HV71. Tack så mycket.